Där till start. Invändigt ett Bottnas ambassadör är utifrån kommer 4 BBS Daydream mellan hästar också nummer 2 Sagor och Griff. 4 BBS Daydream till täten med 2 Sagor och Griff snett på utsidan med som fjärde nummer 5 Vikens Easy. Längre ner i andra spår 3 Ibrasonna kvar i spåren nummer 6 Mimmi Marje. Kommer ur svängen upp för att passera 500 meter och testa nummer 2 Sagor och Griff för täten kommer till halvvarvet. Gör det där på kilometertiden en 13,5. 4 BBS Daydream behåller täten när nummer 2 Sagor och Griff provade. Längre ner följer i andra spår nummer 9 Gorgeous Lime just nu placerad som 4 ytter, 50 ytter, 10 Charlie Brodde följt av nummer 7 Enge Eros. Invändigt läge som 3, 12 Maple Hills 2. Då kommer via tredje spår en attack från nummer 7, Enge Eros. 8 Beware längre ner. Nu kommer det här ur svängen fram via spåren nummer 7, Enge Eros. Upp för att passera 1000 meter, varvet på 1.18. Med ledande 4 BBS Daydream som leder då ut på slutrundan med nummer 7, Enge Eros på utsidan. Andra ytter 2 Sagor och Griff. Ryggledaren är ett Bottnas ambassadör. 3 på innerspår 12 Maple Hills i 2. 3 ytter 5 Vikens Easy. Följd av nummer 8 Beware. 3 Ibrasonna. 6 Mimmi Marje. 9 Gorgeous Lime. Som följs av 10 Charlie Brodde och en avslutande 11 Ricke. Där har ni fältet med 600 meter kvar. Det är 7 Enge Eros som uppvaktar 4 BBS Daydream. Bakom de här följer som tredje nummer 1 Bottnas ambassadör. På gång i tredje spår nummer 5 Vikens Easy. Som är på gång här via spåren nummer 5 Vikens Easy. Ut där bakom också nummer 1 Bottnas ambassadör. 4 BBS Daydream med 7 Enge Eros. Ett Bottnas ambassadör följer här ute i tredje. Luckan också för nummer 12 Maple Hills 2. Flera med chans, invändigt nummer 4, BBS Daydream. 7, Enge Eros finns på utsidan, kommer upp på utsidan. 4, BBS Daydream. Nummer 7, Enge Eros, som är jämsidigt med kort bit kvar. 4, BBS Daydream. Diska se nummer 10, Charlie Brodde. Out in front of me, got an angel on my shoulder, and Mustafa Lee.
är 1,20. Maple Hills är 2,349. Vinnaroddset 37,59. Platserna 6,46. 1,20. 3,49. Tvillingen 32,84. Och Combo ger 255,70.